Ja, det är Spiller vi upp lite här? Tack, tack. Lite söt tycker jag. Ja, jo, men jag har det. Men däremot, ja, så det kunde ju då hända att han körde med tummen så här, och det kunde leda till att... Ja, okej. Ja. Ja. Nu kan vi se. Ja, nu känner man en svag bärdoft. Smultron eller något sånt här. Ja. Man klämmer lite löjrom till den här. Ja, nej. Ja. Oh, ja. Det där sommaren är som bäst. Typ. Marinad. Ja, det är ju alltså de ja. Banan. Kan mäta sig med banan.